Fritz här. Kan vi börja med att hälsa varandra? Kanske hälsa din granne som sitter bredvid. Hej, hej, hallå. Helst bakom också. Ni får gärna stå upp och hälsa på varandra. Salam. Thank you Jesus. Praise God. Ni är verkligen generösa. Tack pastor Andreas och alla som tjänar här med honom. Prisa Herren. Vi har väldigt många människor i vår grupp. Vi är en grupp på Pingstkyrkan i Jönköping och vi möts varje lördag, varje vecka. Och vi har sett Guds kraft verka på många sätt. Shmondi är en av dem. Ska jag stå framför? Då börjar jag. Shmondi är ju en av oss. Han brukar komma till oss på lördagar. Även när han var där. Så vi är väldigt glada att vi har kommit hit idag och vi kan fira gudstjänst tillsammans med er. Prisa Herren. Trösta mitt folk. Står det så va? Jag har nästan aldrig predikat på svenska. Så ni får ha lite tålamod med mig. Jag ska försöka ta fram det direkt från Bibeln. Så jag kan säga det precis som det är. Trösta mitt folk, säger er Gud. Så Guds budskap till oss är tröst egentligen. Så även den här söndagen vill jag stå här, representera Herren och säga till er att Gud vill trösta dig. Prisa. Säg till varandra. Vi kör afrikansk stil. All right? Så säg till varandra. Gud kommer trösta dig. Prisa Herren. Halleluja. Amen. Thank you Jesus. Jag ska också säga på tigrinja lite då. Är det okej? Jesus går in här. Gud vill trösta oss. Det är hans plan. God wants to comfort. All right? God bless you. Praise God. Så många säger ju att just från och med Isaia 40 så är det som det nya testamentet. Så Guds budskap till oss i det nya testamentet är tröst. Han vill trösta oss. Han vill välsigna oss. Han vill ge oss frid. Han vill ge oss glädje. Han vill bota oss. Så när vi kommer till kyrkan är det för högt mikrofon. Är det okej? Det kändes som att det var jag kanske inte ska skrika. Men Guds budskap är att hjälpa oss, trösta oss och ge oss vilja, precis som Shmondi pratar om. All right? Prisa Herren. Jag vill också läsa en annan text. Om ni bläddrar fram till Jakobs brev, kapitel 5. Jag verkligen älskar den här texten. Jakobs brev, kapitel 5. Vers 11. Vi kallar de saliga som håller ut. Ni har hört om Jobs uthållighet och sett hur Herren till slut gjorde med honom. Herren är rik på kärlek och barmhärtighet. Amen. Säg amen. Halleluja. Prisa Herren. Bibeln talar om, ger oss Jobb som exempel. Jobb är en person som har gått igenom mycket svår tid. Eller hur? Han har förlorat allting. Han har haft det väldigt svårt i livet. Han har förlorat sina barn. De har dött. Han har förlorat all sin rikedom. Och han har även lidit fysiskt. Eller hur? Och djävulen har varit på jobb hela tiden och gjort det väldigt besvärligt för honom. Och då kändes det som att Gud har lämnat honom. Var är Gud? Varför hjälper han inte mig? Förstår ni? Så vi går igenom en sån tid ibland. Ibland är det svårt, verkligen tufft. Jag kan berätta, reflektera lite, gå tillbaka på mitt liv. Det fanns en tid i mitt liv där jag verkligen hatade att jag
tror till den här världen faktiskt. När jag var ung så hade jag många frågor. Varför? Och jag brukar också lyssna mycket på rapmusik. Jag brukar lyssna på Tupac till exempel, där de talar mycket hat. Man hattar sitt liv, man hattar andra, man hattar världen. Och jag brukar till och med säga, jag brukar citera Tupac och brukar säga My birthday is my curse day. Det kändes som att jag var förbannad att jag levde i den jorden. Men Gud har vänt allting till ett bra slut till slut. Och nu är jag väldigt tacksam att jag är född och jag lever i den här tiden. Jag är väldigt glad. Jag har upplevt Guds kärlek. Gud har tröstat mig. Nu är jag full av glädje, full av frid. Förstår ni vad jag menar? Och det är exakt så Gud har gjort mig jobb. Mitt budskap till dig, innan jag börjar med den texten som jag har förberett, är att Gud är kärlek. Och Gud är fullt av barmhärtighet. Han kommer hjälpa dig. Ditt slut kommer bli mycket bättre än den du går igenom just nu. Amen. Ta emot detta i Jesus namn. I Jesus namn. När vi läser i Bibeln så står det att Gud har gjort Jobs slut dubbelt bättre, mycket bättre än han den tiden han gick in. All right? Så vi kanske går igenom svåra tider nu, men Gud har något bra framför dig. Håll ut, prisa Herren. Amen. Fortsätt att lova honom. Fortsätt att prisa honom. Fortsätt att läsa hans ord. Fortsätt att ha gemenskap med honom. För Gud ser dig, Gud känner dig med ditt namn. Amen. Prisa Herren. Halleluja. Vi kan be lite och börja vår gudstjänst. Halva tiden kanske har gått, men nitsäkert Jesus går inte. Låt oss be. Fader, jag ber i Jesus namn. Fyll oss med din heliga Ande. Välsigna var och en idag i Jesus namn. Kom med din närvaro. Kom med ditt ord. Låt mig inte tala, utan du ska tala till människor i Jesus namn. Rasa shatala vadanamasa. Be tungor några minuter, några sekunder. Be tungor. Ramaso shatala vadanamasa. Shekala vadalabadalabasa. Kom med din heliga Ande. Kom med din närvaro. Ge oss uppenbarelse idag i Jesus namn. Ge oss din kraft i Jesus namn. Halleluja. Shekatola basa. Ge oss vittnesbörd idag. Halleluja. Ge oss kunskapens ord idag. Rör oss här och nu i Jesus namn. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. I pray for miracle right now in Jesus name. Masakatola bashara. Maso shekala badana madana. Thank you. Tack. Du är trofast. Du är kärlek. Du är barmhärtig. Thank you Jesus. Halleluja. Halleluja. Prisa Herren. Det finns en sång som jag gillar, en svensk sång. Så ska jag försöka sjunga. Och ni får gärna sjunga med oss om ni vill. Halleluja. Jag vill ära och tillbedja. Jag vill lyfta mina händer. Jag vill upphöja ditt namn. Sjungen ära och tillbedja. Jag vill lyfta mina händer. Jag vill upphöja ditt namn. Du är stor, du är stora och du är stor.
Vi lyfter våra händer, vi vill upphöja ditt namn, för du är stor. Ingen annan är stor, ingen annan är som du, ingen annan är som du. Prisa Herren, ingen annan är som Herren. Ingen annan är som Herren. Halleluja! Praise God in Jesus name. Okej, vi går vidare till fjärde Moseboken. Det är den här texten jag ska prata om idag. Prisa Herren. Det är ju pingsthelg, den här helgen. Och vi kan prata om den helgen. Och det är viktigt. Det är där det hela ligger, eller hur? Den heliga Ande. Vi kan inte ha gemenskap med Fadern och Sonen. För de finns inte här, de är himmel egentligen. Det är den heliga Ande som man har. Och det är han som hämtar gemenskapen med Fadern och Sonen till oss. Det är genom den heliga Ande vi får tillgång till det gemenskapet, eller hur? Så allting ligger med heliga Ande där. Så vi kommer att prata om det. Jag är väldigt glad att det är pingstvecka. Jag vill läsa från fjärde Moseboken kapitel 17. Vi läser från vers 1. Herren talade till Mose. Han sade, tala till Israels barn och ta från dem en stav för varje stam. Från alla deras stamhövdingar ska du ta 12 stavar och skriva vars och ens namn på hans stav. Arons namn ska du skriva på Levis stav. För huvudmannen för denna stamsfamilj ska ha en stav. Sen ska du lägga in dem i uppenbarelsetältet framför vittnesbordet där jag måtte är. Då ska det ske att den man som jag utväljer, hans stav ska ronska. Så ska jag göra slut på Israels barns klagan, eftersom de ständigt klagar mot er. Mose talade till Israels barn och alla stamhövdingarna gav honom var en sin stav, 12 stavar. Och Arons stav var med bland deras stavar. Och Mose låg stavarna inför Herrens ansikte i vittnesbordets tält. Nästa dag gick Mose in i vittnesbordets tält och se Arons stav för Levis hus granskade, och den hade knoppar och utslagna blommor och mogna mandlar. Den här texten är väldigt fascinerande, tycker jag. För det är en mirakel som vi ser. De skulle ta stavar eller pinnar. Jag vet inte om det är samma sak, men jag kan säga pinnar eller stav som är helt dött. En stav, ett pinne, precis som den här biten. Den är helt dött. Det finns inget liv i den, eller hur? Så den tog de till uppenbarelsetältet inför Guds närvaro, alltså. Och dagen efter, det var mitt liv. Det var mitt liv. Prisa Herren. Så mitt budskap till er idag är att Gud kan ge dig liv. Även om du är död som en stav. Även om du är död som ett pinne. Gud kan uppstå dig till liv igen i Jesus namn. Amen. Prisa Herren. Prisa Herren. Den här texten talar mycket till mig. Det handlar inte om min kraft. Det handlar inte om vad jag kan göra som en människa. Jag är ingenting. Och inte ni heller. Det handlar inte om våra förmågor. Det handlar inte om våra talanger. Utan det handlar om den heliga Ande. Det handlar om Guds namn. Det enda Mose behövde göra var att lämna staven
eller pinnen inför Gud. Och Gud andade på staven. Han andade på pinnen och det var ditt liv dagen efter. I Jesus namn, jag ber om mirakel i ditt liv också i Jesus namn. Säg amen, halleluja. Säg amen. Amen, det är Jesus Kristus. Ser vi hur kan man vandla en död sak till något som är levande, stark med liv? Det fanns ingen jord. Han har inte burit den i en jord som den har växten. Det finns jord där. Han har inte vattnat det. Han har inte tagit det framför solen. Så det här var helt supernaturligt. Övernaturligt. Vi kommer vandra på ett övernaturligt sätt. Det kristna livet handlar om. Det kristna livet handlar om att ta emot Guds kraft, att ta emot Guds ande och vandra i hans kraft, vandra i mirakel. Amen. Prisa Herren, prisa Herren. Tänk så här. Alltid när ni tar tid med Herren, när ni läser texten, Guds ord, och när ni ber, och även när ni kommer till kyrkan och ha gemenskap med Herren. Vi kommer inte bara att ha gemenskap med människor. För det står tydligt och klart i Guds ord, när ni är samlade i mitt namn, 2 eller mer, då är jag bland er. Eller hur? Så Guds närvaro är här. Så när vi lämnar den här salen nu idag till exempel, vi har varit i Guds närvaro. Det är precis som uppenbarelsestältet. Förstår ni vad jag menar? I uppenbarelsestältet, det var Guds närvaro som var där. Det var Guds närvaro som gjorde den här mirakeln. Förstår ni vad jag menar? Så tänk alltid, Gud kan göra en mirakel. När jag proklamerar detta ord idag, min önskan och mitt barn i mitt hjärta är att du ser också, upplever också samma mirakel. Kanske din finans har dött. Du kanske har folk i hemlandet som behöver hjälp från dig. Du kanske behöver ett jobb så du kan hjälpa dem. Kanske din mamma är sjuk och ligger i sjukhuset eller något annat. Eller du kanske har haft ett företag. Pastor Andreas berättade idag för oss att det finns en företagare som har lyckats bort med finanser. Det är någonting som har dött. Men tänk, Guds närvaro, Guds ande kan hämta det till liv igen. Amen. Så jag ber att i alla dina livsomständigheter, jag ber att Guds närvaro kommer och omvandlar allting till liv. Att han uppstår det som är dött i Jesus namn. Halleluja, halleluja, halleluja. Allting handlar om, kära bror. Om du tror att jag har kommit hit och lyssnat, det var en kille från Jönköping som talade, det var bra, hans svenska var så här, de texterna jag har läst upp tidigare, bla bla bla. Om du tänker bara här, då kommer du inte få det andliga. Så tänk andligt nu. Jag vill att alla ska tänka andligt. Vad är det som behöver liv i mitt liv? Vad är det som har dött? Detta och detta och detta. Herre, jag lägger det framför dig. Jag lägger det inför dig. Jag lägger det inför ditt uppenbarelsetält. Anda liv i det i Jesus. Amen. Så tänk så här. Även när jag predikar, lyssna till mig med barn. Ha kontakt med Herren i Jesus namn. Amen. Kanske det är dina barn som har gått vilse och som inte vandrar som de ska och sådana saker. Bara ta fram dem. Låt oss lägga allting i uppenbarelsen. Och jag tror att Gud kommer andas liv i det. Amen. Prisa Herren. Jag behöver inte färdiggöra detta med exempel och sånt. Men jag kan lämna till er. Jag har bett för många människor. Mina vänner har bett för många människor. Vi har sett många mirakel. Vi har sett onda andar kastas ut i Jönköping.
fram till för 2 veckor sedan har jag vet en tjej som blev befriad. Till och med en svensk kille för en månad sedan som blev befriad. Du vet, Gud befriar folk. Och vi lyssnade, jag delade också ett vittnesbörd med mina vänner här. En kvinna som blev botad från cancer i Sverige. Och vi har papper på det, hon är helt fri. Så Gud kan göra en mirakel. Det är inte konstigt. Det är inget som är konstigt. Om ett pinne, en stav som var helt stort, som fick ingen jord, som fick inget vatten, som fick ingen dagsljus, kom till liv. Hur kan cancer inte lämna vår kropp? Det är inte omöjligt. Det är inte omöjligt. Jag vill ta er till en text i Markus evangeliet. Låt oss bläddra dit. Markus evangeliet kapitel 11. Kom igen, kära bröder. Tro Herre, låt oss tro. Herre är här ibland oss. Amen. Amen. När vi ber sen och lägger hand på människor, det är inte vi som lägger händer, utan det är Herre som använder oss. Allting Gud har gjort, det är han som kommer att bli upphöjd. Det handlar inte om oss. Förstår ni vad jag menar? Men vårt uppdrag är att tro på hans ord, att tro på hans närvaro, att förvänta stora saker. Amen. Praise God. Markus evangeliet kapitel 11. Låt oss läsa där. 23 och 24. En väldigt känd text. Ni kan det, vet jag, och ni har säkert hört många predikningar om det. Men det handlar inte om att ha så här teoretisk kunskap, utan att omvandla det till praktiken, till vårt liv här och nu idag. Amen, in Jesus name. Yes, där står det, vers 23, står det, Jesus svarade då, ha tro på Gud. Säg till din granne, ha tro på Gud. Säg det, kom igen svenska. Säg det till varandra, halleluja. Ha tro på Gud. Ha tro på Gud, amen. Ha tro på Gud, här och nu. Inte imorgon, inte nästa vecka. Här och nu, Gud kan göra en mirakel. Här och nu. Så när du lämnar den här kyrksalen, du kan uppleva en mirakel. Du kan komma tillbaka med ett vittnesbörd. Amen. Så han sa, ha tro på Gud. Jag säger er sanningen. Om någon säger till det här berget, lyfta dig och kasta dig i havet, och inte tvivlar i sitt hjärta, utan tror att det han säger ska ske, då kommer det att ske på honom. Så det är en personlig sak. Vad tror du? Vad är det du förväntar? Varför har du kommit till den här kyrksalen? Varför lyssnar du på Guds ord nu? Vad är det du förväntar efter några minuter? Vad är det? Hur är ditt perspektiv? Är du här bara för att sitta och beundra? Eller är du här för att uppleva samma sak som Guds män i Bibeln har upplevt under tiden? Amen. Praise God. Praise God. Låt oss ge Gud en applåd. Halleluja. Praise God. Praise God. Halleluja. Jesus är med oss. Amen. Halleluja. Så det är en personlig sak. Jag vill inte göra en skådespelare. Jag vill inte stå här och det handlar inte om det. Utan tro i ditt hjärta. En personlig sak. 2 människor, jag kan be för 2 människor. Jag kan predika samma ord för 2 människor. Den enas perspektiv, hur han tar emot, och den andras, det är det som gör skillnad. Förstår du vad jag menar? När Jesus predikade om säden, han sådde den här bonden, sådde samma säd på 4 olika marker. På 4 olika platser. Bonden är samma, säden är samma, och allt annat är helt likadant. Det enda skillnaden var den första jorden var väldigt hård. Det var mycket människor som gick på det. Ser du? Det är ett tecken av att det var mycket kött.
mycket köttet. De tänkte mycket mänskligt. De tänkte inte utanför ramen. De sa att men det är bara det som jag kan röra. Det är det som jag kan andas och som jag kan smaka. De tänkte bara fysiskt. Förstår ni vad jag menar? Och det är tyvärr så i Sverige nu. Jag har pratat med många människor. Vi har varit på Åsek. Vi har varit på andra ställen och pratat med människor. Och många svenskar säger så här, nej jag tror inte på Gud. Jag har aldrig sett honom. Jag har aldrig smakat på honom. Han har aldrig pratat med mig. Bla bla bla. Och då säger jag till dem, men är det bara det som finns? Måste du smaka på en sak? Måste du röra vid någonting? Betyder det då att det inte finns? Vi kan ta wifi som ett exempel. Har ni wifi på era mobiler? Men jag har ju aldrig sett en wifi. Har någon sett det? Har någon rört vid det någon gång? Har någon hört på en wifi? Nej. Men vi vet att wifi finns. Vi vet att gravitet finns. Det finns många saker som vi inte kan se, höra, röra vid och sådana saker, men ändå finns. Det handlar om att få rätt mottagare. Om du har en mobiltelefon, du kan ta emot wifi, wifi, eller hur? Då vet du att det finns wifi. Vi säger direkt, vi tittar i mobilen och säger här finns det ingen wifi. Eller här finns det wifi. Förstår du? Det är också samma sak. Det är också samma sak med Guds närvaro. Du måste öppna ditt hjärta. Du måste ta emot det i tro, med tro. Du måste säga okej, om Gud har gjort så i med Arons stav, då kan han göra med mitt liv också. Han kan omvandla mig. Han kan göra mig. Han kan hjälpa mig att bära frukt. Låt mig gå tillbaka till texten innan jag kommer till. Jag kommer bara avrunda. Jag vet inte. Där finns det en klocka. Har jag tid eller? En klocka. Ja, kanske 10 minuter max. Sen kommer vi med och vi kommer på gemenskap. Så vår rätt mottagare. Det är det jag vill formulera. De 4 ljudstyper. Det var det som var skillnaden. En av dem hade ett mjukt, det var ett mjukt ljud. Det var ett mjukt ljud. Den var redo att ta emot. Den kunde ta emot själv. Och då kunde den vara fokus. Förstår ni? Så tro. Du kan absolut göra andra saker också. Kanske på läkarbesök och på alla andra saker. Använd din hjärna, självklart. Men samtidigt får veta något mer också. Att Herren kommer göra saker i ditt liv. Amen. Så vi gör både och. Jesus har också sagt att du ska göra det, men också det. Det handlar om att ha balans i livet. Förstår du? Så den här tjejen som jag berättade om till exempel. Jag ska inte det. Jag går vidare. Så fjärde Moseboken, återigen, vers 17. Den här staven, den kom till dig. Tack vare anden. Det var Guds ande. När Gud skapade jorden, han skapade det med sitt ord och genom bedrägningar. Det står i Isaias, profeten Isaias, kapitel 43. Att han skapade det med sitt ord och genom bedrägningar. Och vet ni vad? I Jobb står det, Jobb 26:13. Där står det, han gav jorden och himlen. Han gav den skönhet. Han gjorde det fint genom bedrägningar. Så den heliga anden skapar inte bara, utan den kan också ge skönhet. När Gud skapade jorden, det var tomt. Och det var ett odde, står det, eller hur? Det var tomt. Det fanns ingen formel, det fanns ingenting. Men Guds ande, den skapade många härliga saker. När Gud skapade människan, det var bara jord, den var livlös, eller hur? Men när Gud andade sin ande i den, då blev människan levande. Så Gud kan ge oss liv. Och han ger oss liv via sin heliga ande. Det är det jag vill. Och när vi går tillbaka till fjärde Moseboken, så
Arons stav blev levande och den hade kroppar och utslagna blommor och mogna mandlar. Det är väldigt fascinerande, eller hur? Den hade mandlar, den var frukt på en gång. Yes, in Jesus. Gud kommer ge fart till dina saker, halleluja. Han kommer ge dig fart i ditt liv. Du kommer hinna ikapp de som har gått före dig, halleluja. Amen. Med Guds kraft kommer du ihåg när Elia sprang och kungen Ahab hade hästar. Men Elia sprang framför honom till Samaria. Varför då? Han hade kraft. Han sprang som en häst i Jesus namn. Halleluja. Så Gud kan påskynda vår sak. Du kan återhämta dig snabbt. Har varit skriven. Och du har svårt att återhämta dig. Om du tror på Herren, precis som det står på Markus evangeliet, kapitel 11, 23 och 24. När du tror att det som du har bett kommer komma och det ska komma, står det. Vers 24. Be inte bara för att be, utan förvänta också stora saker. Amen. Prisa Herren. Så på en natt hade den kroppar och hade den frukt. Mandel. När jag studerade den här texten lite grann så berättar de om att jag kollade upp det också i hebreiska och sådana saker. Och där står det, du vet ordet mantla på hebreiska betyder att vara vaksam, att vaka. Vaksam. Jag vet inte hur jag tolkar detta på svenska, men det är ett ord som heter stillfast, påskynda, implementera, gå vidare. Förstår du vad jag menar? Action. Det är det ordet mantel betyder på hebreiska. Och vi kan också jämföra det med Jeremia, om vi går till Jeremia kapitel 1. Jeremia kapitel 1, vers 11. Du kan ta fram det, vem du kan ta fram. Jeremia kapitel 1, vers 11. Där står det, där kan vi se ordets betydelse också. Det är ett ord som heter, på hebreiska heter sheket. Det är ett ord som mandel, sheket. Och det betyder att vara vaksam, att gå vidare, att fullfölja, exakt, uppfyllelse, att uppfylla. Det är det ordet betyder. Så Arons stav var död igår, men under natten, Guds ande kom över den. Den bar frukt, den blev levande, den bar kroppar och sen var det rädda frukt. Dagen efter. Förstår ni vad jag menar? Prisa Herren. När vi ser på i Jeremia kapitel 1. Jeremia kapitel 1, vers 11. Herrens ord kom till mig. Han sa det. Vad ser du, Jeremia? Jag svarade, jag ser en gren av ett mandelträd. Ett mandelträd. Herren sa till mig, du har sett rätt. Jag ska vaka över mitt ord för att uppfylla mig. Förstår ni? Så ordet mandel betyder att vaka av. Att vaka av. Att vara vaksam. Att uppfylla. Att hämta förändring. Att göra förändring. Att gå vidare till uppfyllelse. Jag ber och proklamerar i ditt liv idag. Dina saker kommer till uppfyllelse i Jesus namn. Säg amen, halleluja. Amen. Säg amen, halleluja. Amen. Vi kommer se förändring i vårt liv från och med idag i Jesus namn. I den här kyrkan. Jag ber om uppfyllelse. Jag proklamerar uppfyllelse i Jesus namn. Amen. Vi ska inte vänta på det ordet som Gud har talat till oss. Inte bara vänta. Nu går vi vidare till uppfyllelse. Vi kommer se skillnad från och med nu i Jesus namn. Amen. Ja, prisa Herren. Du vet, jag pratar så här. Jag pratar enligt Markus evangeliet 11:23.
Jag tror i mitt hjärta och jag tvivlar inte att det jag säger, det är en personlig sak. Det är en personlig sak. Jag tror att det kommer till uppfyllelse. Jesus namn. Amen. Du kommer se en mirakel. Jag pratar i tron. Du ska också ta emot det i tro. Det är tron det handlar om. Amen. Du kommer se uppfyllelse i Jesus namn. Någon som inte har gift sig har svårt att hitta en brud. Du kommer få nu inom kort i Jesus namn. Ja? Om du inte har fått ett barn, du har fått att vara ett barn. Du kommer få till uppfyllelse. Amen. Jesus namn. I Jesus name. Amen. Om du har svårt att nå folket som är här i Bosnien. Om du har svårt, du har fått Guds ord. Gud har lovat dig, men du kom aldrig till uppfyllelse. Nu är det tiden inne i Jesus namn. Amen. Säg amen. Halleluja. In Jesus name. I declare fulfillment right now in Jesus. You will be fulfilled. No more waiting. No more waiting in Jesus name. Du ska inte stanna i dörren. Du har knackat för långt. Du kommer att öppna dörrarna så du kan komma in till din välsignelse i Jesus namn. Amen. Säg amen. Halleluja. Säg amen in Jesus name. Det är aldrig för sent. Halleluja. I declare in Jesus name. Amen. Allting djävulen har stängt, allting djävulen har hållit, det kommer bli förstört i Jesus namn. För det står i Guds ord. Guds son uppenbarades för att förstöra djävulens verk. Amen. Vänta, Jesus Kristus går hit här. Praise God. Gud djävulens konferens tegel. You praise in Jesus name. Amen, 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 amen. Praise God. Så Guds budskap till dig är att han kommer uppfylla det här han lovar. Han kommer visa dig sin kärlek. Han kommer uppenbara sin kärlek i ditt liv, sin barmhärtighet. Precis som han gjorde till Jobb. Amen. Vi kommer in i en god tid. Gud är trofast. Men det finns 2 eller 3 saker vi ska också göra. Vi ska inte heller bara så här. Det finns alltid Guds del och vår del. Så jag har redan sagt, den första biten är tro. Var en man av tro. När Gud kom till Zakarias, han var inte i tro. Han hade vet, men gett upp. Han hade inte uthållig. Han hade gett upp. När ängeln kom till honom, nu är det dags. Jag kommer välsigna dig. Så nej, det är omöjligt. Så håll ut. Var i tro. Förvänta en mirakel. Förvänta en övernaturlig besök av honom. Det finns 3 saker du ska göra. Vi behöver göra. Det första är att bli fylld av den helige Ande. Det är egentligen det. Bli fylld. Man blir inte fylld en gång och sen kallas. Det är inte så. Utan man måste bli fylld varje gång. Be filled with the Holy Spirit of God. Alright? Halleluja. Hur gör man det? Ta tid i Guds ord. Läs Guds ord. Ta tid. Guds ord. Meditera. Ta tid. Bli omvandlad i ditt tankesätt. Enligt Guds ord. Förstår ni? Så ta tid. Spendera inte jättemycket tid i Aftonbladet. Alright? När du är på i ditt kontor, lyssna på Guds ord. Jag brukar göra det på mitt kontor. Jag jobbar som arbetskonsulent i Jönköpings kommun. Så jag brukar lyssna på podcast. Lyssna på Guds ord. Du kan spela audiobibel och lyssna. Halleluja. Så du kan knappa in på ditt dator och lite då och då säga amen. Halleluja. Thank you Jesus. Så spendera tid med Guds ord. I din bil, spela Bibeln. Spela Guds ord. Guds ord. Förstår ni? Ordet
är Gud. Halleluja. Från början var ordet. Och ordet var med Gud. Och ordet är Gud. Allting som Gud har gjort, han gjorde det genom sitt ord. Du måste ha ordet. Om Gud kommer att verka i ditt liv, du behöver ordet. Allting Gud gör, han gör det via sitt ord. Amen. Så ha gemenskap med ordet. Ordet. Lyssna inte på jättemycket på lovsång. Det är bra att lyssna på lovsång, men inte hela tiden. Lyssna så mycket du kan på Guds ord. Jakobs brev. Gå vidare till första Johannes. Bara lyssna. Vad det är din liv. Lyssna och samtidigt be också. Du vet, Guds ord inspirerar oss att be. Du vet, när du hör, det står tron kommer från att höra och att höra Guds ord. Eller hur? Så tro är någonting som kommer. Faith comes by hearing. Det är någonting som kommer till dig. Det är ingenting som du kommer med själv, utan det är ordet som tar med sig tro. Förstår ni vad jag menar? Så desto mer du spenderar tid i ordet, desto mer troende kommer du. Så spenderar tid med ordet, spenderar tid i bön och ha gemenskap med Herren. Hela tiden. Och dagen på nätterna. Hela tiden. Kung David spenderade jättemycket tid i hans ord. Vi kan Psaltaren 119 och många andra psaltar. 63 till exempel. Han mediterade på Guds ord dag och natt. Ni vet om Jeshua som spenderade mycket tid också. Gud sa till honom, tala ordet hela tiden. Dag och natt. Meditera. Och be. Och ha gemenskap med Herren. Och Gud kommer att uppfylla sina löften. Amen. Jesus. Vi kan gå vidare till barn nu. Min plan är att kalla några av mina vänner här. Så alla som vill ha barn kan komma hit fram. Så vi ber tillsammans. Så att Gud ger dig också en frukt på ett övernaturligt sätt. Amen. Precis som han gjorde med Arons stav. Gud kan och Gud vill. Vår del är att vara tro, vår väntan, be, vara trofasta. Amen. Prisa Herren.